Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle fortsätta rensa smink. Jag har gjort en del på den här utrensningen och idag kommer alltså den sista och andra delen i den här lilla utrensningen mitt i sommaren. Jag vet att ni älskar det här så mycket, men innan vi hoppar in så ber jag er att stanna kvar lite, för dagens video är i betalt reklamsamarbete tillsammans med HelloFresh. Och för er som följer mig på Instagram eller brukar titta på mina typ vloggar och så vet ni att vi har haft HelloFresh i, jag vet inte hur många år nu. Jag och Fredrik älskar att ha HelloFresh och det är så roligt att de har hört av sig till mig och vill göra lite reklamsamarbeten tillsammans med mig. Så jag tänkte prata lite om HelloFresh idag, och om ni inte vet vad HelloFresh är så är det en prenumerationstjänst där du kan få hem varor med färdiga recept varje vecka hem till din dörr som är enkla att laga och super underlättande i vardagen. Och den stora skillnaden för mig och Fredrik är egentligen det här som jag pratade om jämt, att vi har väldigt mycket diskussioner om så här: men det är din tur att laga mat, vad ska vi äta, ska vi beställa något, ska vi göra? Och de här diskussionerna vi har vi varje vecka, året runt, har alltid haft i de nästan 10 åren som vi har varit tillsammans. Och HelloFresh har mer eller mindre helt eliminerat det. Jag har givetvis en rabattkod åt er, Margareta965, jag skriver den här i bild, jag skriver också alla detaljer ner i beskrivningen. Ger er 30% på de 2 första boxarna och 20% på box 3 och 4. Och det är en riktigt, riktigt bra deal. Som att inte HelloFresh hade en bra prissättning från början, så kommer du få en ännu bättre deal att testa. Men jag tänkte prata lite om HelloFresh ändå, och det är väldigt, väldigt simpelt. Du beställer hem varje vecka, eller det kommer som rullande prenumerationstjänst, och den är rullande vidare, men det är enkelt att säga upp och pausa eller ändra om du vill ha flera måltider, mindre måltider, större måltider och så. Jag och Fredrik kör 5 dagar i veckan eller 5 måltider i veckan för 2 personer, och det funkar jättebra för oss. Det är väldigt, väldigt simpelt. Sen får man alltid med i boxen, förutom de här färdiga lådorna och boxen och så, också receptkort i lådan. Men jag älskar att använda appen. I appen får jag full övergripande blick över hela veckan. Det är hur jag ska laga, vilka steg det är. Jag kan välja rätter till nästa vecka. Alltså jag kan göra så mycket i appen, och det är, alltså det är oförskämt enkelt. Och det är verkligen enkla recept, det är väldigt simpelt. Det är liksom, gör det här steget, starta plattan så, alltså allting är väldigt så här, skär upp, gör det, och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. För det första så eliminerar man som sagt det som jag pratade om innan, den delen av kreativiteten som man inte alltid har i vardagen. Jag har inte tid att storhandla och planera och härja, och det är så skönt och enkelt att bara ha någon i en app som bara, gör det här, jag kommer hem med det här till dig. Och det är så himla smidigt. Så jag älskar HelloFresh, och vi har älskat HelloFresh så länge i mitt hem. Och om ni tar någonting emot det så tänker jag att vi lämnar HelloFresh lite bakom oss. Glöm inte bort koden Margareta965. Och börjar att rensa smink. Idag kommer det bli galet. Okej, det är dags för setting sprays. Och jag fattar inte hur det blir så här jämnt. Jag använder alltid samma favoriter typ. Så idag ska jag ta mig fram hår med den här. För det första så har jag 2 stycken här som jag ska lägga på ett annat ställe. Jag har börjat spara alla mina minisar så att det är lättare för mig att packa. Oj, oj. Packa när jag ska någonstans. Men det här är ju 2 av mina absoluta favorit, mest använda mistare genom tina. Det är minin ifrån Milk och det är lilla All Nighter Setting Spray. Och de här brukar jag fylla på ifrån den stora liksom. Här har jag en nyinköpt, nu åkte korken iväg precis, men här är en nyinköpt Milks Hydra Mist. Det är en av mina personliga favoriter tillsammans med All Nighter som sagt. De har jag alltid där hemma, så de ska få vara kvar. Jag ställer dem här. Jag använder aldrig Hiccups Refreshing Mist längre typ, för att jag föredrar deras vanliga setting spray, och den är jättebra. Så den kommer jag behålla. Älskar Pixies lilla mist. Jag tror att jag har en vanlig sån här med, eller? Det känns som att jag borde ha det. Nej, kanske inte. Den här är i alla fall skitsöt, och jag kommer ha den kvar för att den är så himla gullig. Det är också, den här testade jag ju då i Pixies video, pratade om den mer när jag testade Hello Kitty, men nu gullar jag inte locket då. Eveline Mist kommer inte behålla. Om ni undrar varför låter utifrån, det är måsfight här ute. Det är så bo vid vattnet hörni. Och alltså det är omöjligt att spela in det här utan att ha fönstret öppet.
Så so I'm super sorry. Evelina Cosmetics, den här var bra men ingenting speciellt, så den får gå. Den här börjar bli gammal ifrån Budgie. Jättetrevlig, jättebra verkligen. Men jag föredrar faktiskt den här. Och den här köpte jag ny för inte så länge sedan. Det är alltså, den ena är den som är Digital Do och den andra är I Do You. Så den här ger mer lyster tycker jag. Vad ska man säga, originalet eller vad man ska säga. Den här är skitfin och misten är så jävla fin i den här. Och jämn. Så den här, oj den var inte riktigt stängd. Den här kommer jag ta kvar. Älskar Lykos setting spray, också lyster jättebra. Jag kommer ha kvar alla ifrån Kaja. Jag tycker att de är bra, jag gör tillräckligt mycket Kaja content att jag kommer vilja ha dem kvar. Jag älskar båda de här och jag tycker att That Extra Hour också är bra liksom. Den här har tydligen blivit discontinued. Jag älskar den här från Morphe men den har blivit discontinued och säljs alltså inte längre. Så jag kommer inte ha den kvar, den får gå. Här har jag en splitter ny som jag har haft några gånger. Den här, men nu är den här nästan slut. Så nu rensar jag ut den här till min nästa empties, All Nighter Ultra Glow. För det är inte mycket kvar i den här. Så den rensar jag och sen plockar jag ur den här. Nu ska vi se här. Ur kartongen. För den här är ju ett absolut måste i mitt hem. All Nighter men med glow istället. Art Deco är bra men jag dras inte till den så jag kommer inte använda den. Men den är jättebra, den funkar kanonbra. Men jag använder den liksom aldrig. Samma sak med den här lilla Teknik, använder aldrig. Den här från Real Techniques, de släppte två stycken. Har jag rensat ut en redan eller? Det har jag nog redan gjort då. Den här är faktiskt jättebra. De släppte en till som är typ nermattande. Det här är mer återfuktande och så. Den här tycker jag jättemycket om. Så den kan få vara kvar. Älskar, snarare besatt utav Iduns nya mist. Den här är superny. Alltså nu vet inte exakt när ni kommer få den här videon. Men alltså den här är så jävla bra hörni. 10 utav 10 alltså. Den bästa setting sprayen som jag har testat. På väldigt, väldigt länge. Liksom ny så. Den här är nästan slut ifrån Beauty Act. Hydra Prep Spray. Men jag tror att jag behåller den, den är också ganska bra storlek också. Jag älskar setting sprayen ifrån Charlotte Tilbury, jättedyr men jättebra. Jag älskar också den här från Barry M. Det här är Fixation, min favorit är Dewy. Svinbra, den här kostar typ 65 spänn, den här kostar typ 600 spänn. Nej jag vet fan, men den skitdyr. Men de har vi kvar. Jag älskar också Benefit, den får vara kvar. Använder aldrig den här ifrån Elf. Återigen, den här är liksom inte någon dålig. Men den gör liksom... Nej jag vet inte, om jag ville prata om budgetsättningsspray så är det liksom inte den här utan då tycker jag bättre om till exempel Lykos eller Hiccups tycker jag är mycket bättre än den ifrån Elf. Så då blir det liksom de som pratas om, det här blir ingen favorit. Älskar Fix Plus, det här är Magic Radiance som är super, alltså den här ger så mycket lyster i huden och så mycket fukt. Och den här glömmer jag också bort i perioder alltså, men den är så jävla bra. Jag fastnade aldrig för Beauty Blenders Redo alltså. Någonting med Beauty Blenders märke. Alltså jag tycker produkterna allihopa är jättebra. Men de är lite för dyra för vad de är tycker jag. Och den här är väldigt väldigt lik den här ifrån Budgie. Och då väljer jag typ hellre Budgie. Så oj då, nu tog jag bort den lilla pluppen från Budgie. Så nej, Beauty Blender, you can go. Och den är också fett bulkig, ser ni hur mycket extra så här plast är runt den. Så den är så jobbig att ha med sig. Jättetrevlig setting spray från It Cosmetics men jag använder heller aldrig så den får gå. Jättefin glow mist ifrån Beauty Act, den använder jag en del, den får behålla. Jag rensar ut som sagt alla Primark grejer, så alltså, finns ingen anledning. Jag köper dem vidare för att jag tycker att det är roligt när jag har varit på typ Primark och så. De har så mycket roligt som jag tycker att ni ska kika in när ni åker på och besök liksom. Men det är inget jag behöver i min kollektion. Ingen hemlis att LH Cosmetics har släppt två bomb-ass setting sprays. Och när jag sa nyss att Idun Minerals har släppt en skitbra setting spray, den bästa jag testat på senaste, jag tror att jag ljög. För att de här två är också så jävla bra verkligen. Alltså jag kan inte säga det nog alltså hur bra de är. Alla de här tre är dundervinare. Den här är, ingen utav dem är speciellt matta, men den är mer lystrig än vad den är. Men båda har en fantastisk hållbarhet och alla de här tre är skittrevliga. Skulle jag bara behöva välja tre setting sprays rakt upp och ner, då skulle liksom de här slåss med de här ändå. Det här är liksom just nu the trifecta liksom. Det här är, this is where it's at.
De andra som jag har sparat är jättebra, men jag skulle välja någon av de här alla dagar i veckan. Och det står jag fast vid. 100%. Lille Misten ifrån LO Cosmetics är också jättetrevlig. Den har också, ni vet, den här väldigt, väldigt lystriga, dewiga varianten. Är bra, också perfekt att ta med sig. Tycker mycket om Physicians Formula. Jag har inte sparat så många budgetsetting sprays. Den här är ett jättefint alternativ. Den är dock ganska parfymsatt om man inte gillar det. Tycker mycket om Dewy Setter ifrån någonstans i Beverly Hills. Men den här börjar fan bli gammal alltså. Vet ni vad, jag tror fan jag slänger den här. Den här är jättebra, men jag slänger den. Jättetrevlig ifrån Jane Airedale, alltså verkligen superlugnande, återfuktande, tycker de har vid datorn. Just nu så har jag Dermalogicas nyaste ceramidmist vid datorn, men jag har haft den här också en hel del vid datorn. Typ halva förpackningen, den är skittrevlig. Nimia Setting Spray tror jag är det bästa ifrån Nikki Tutorials märke. Jag har pratat om det tidigare på hela, vad heter det? Priming sida spektrat. Den här är jättebra. Jag hoppas att de kommer släppa mer roliga produkter i framtiden. Den är jättebra. Och jag tycker också att Huda Beautys setting spray är bra nog att jag kommer använda den. Men det är inte en dunderfavorit, men den är väldigt fin. Och misten är så jävla lovely alltså. Fett mycket mistar fick ändå gå. Så här många mistar slänger vi i papperskorgen. Och tre stycken hamnar någon annanstans. Så jag känner mig ändå nöjd med den outcomet, måste jag säga. För att nu kommer alla förhoppningsvis att få plats igen i lilla backen. Okej, det här är för alltid en av mina favoritsaker att testa. Och det är solpuder, bronzer, contour, allting som skulpterar ansiktet lite. Och jag älskar att testa det. Puder, kräm, flytande, whatevs, I love it, I will always love it. Men det här tar ju väldigt mycket plats. Som ni kanske förstår. Och ja, det är dags att rensa. Och nu är vi hårda alltså. Jag var jävligt hård förra utrensningar. Men nu är det dags att vara ännu hårdare. Åh gud, det är så mycket. Men låt oss bara köra. Jag vet att jag vill behålla Charlotte Tilbury bronzers. Jag har medium och fair. Och fair är väldigt, väldigt ljus. Men jag vill ändå ha kvar båda. I love them. They are great. Samma sak med deras kräm bronzer som de precis nyligen släppte. Det finns en video på den på min kanal också. Och här har jag då den ljusaste och den näst ljusaste. Och som ni ser här så är den som de kallar medium här då mycket, mycket, mycket varmare än den ljusa då. Den här heter 2 medium och den här heter 1 fair. Så att jag hoppas att det kommer ett varmt alternativ som är lite ljusare än medium. Men de ska vara kvar. Ja. Det var väl bra så då. Nej, bara skoja. Chanel krämbronsen ska få vara kvar. Älskar den här från Art Deco. Alltså den är så jävla fin. Den är limited edition, men den finns fortfarande att köpa och kommer säkert att göra ett bra tag. Så den låter vi vara kvar. Älskar också Glowish bronzer, fantastiskt fin. Jag kände att jag kanske inte behöver ha båda de här. Det här är Physicians Formula Matte Monoi Butter Bronzer och den andra är den vanliga Butter Bronzern. Och jag tror att Matte Monoi är limiterad eller till någon kollektion eller något. Och det här är i alla fall originalet, så den behåller jag. Jag rensar ut den här Colourpop krämbronsen, alltså den har varit fin och så. Men jag använder inte den, jag har så många andra jag tycker om. Tarte's krämbronsen också jättefin. Den här heter då Breezy Cream Bronzer och jag har den i Seychelles, eller Seychellerna, ni vet den ögruppen. Den får vara kvar. Älskar de här, jag har pratat om i jättemånga utrensningsvideor. De här kom ju sönder till mig när jag fick de här när de här lanserades, men de finns fortfarande kvar. Jag har fått nya sådana ute i boxen, så de behåller vi. Jag har alla tre färgerna ifrån Idavari Beauty och jag kommer inte ha kvar den mörkaste som heter Tierra. Den är för mörk för mig, så den kommer jag att rensa ut. Men jag älskar formen på den här, så den ljusare och mellanfärgen som inte är, det är inte jättestor skillnad. Alltså egentligen behöver jag typ inte ha kvar allihopa. Jag kanske bara ska ha kvar
mitten. Nu ska vi se här. Åh. Åh, den har gått sönder lite också. Vet ni vad, jag behåller nog faktiskt bara mittenfärgen. Och den heter då Morena. Den är jättefin. Jag behåller den. Alltså verkligen jättefin. Som jag pratade om tidigare när jag rensade foundations, älskar Kaja sticken. Jag har 30V och 50V för cream contour. De är jättefina. De behåller jag. Milks cream bronzer. Har jag inte fler färger? Jag kanske redan har rensat ut det utan att ha varit en utrensning eller? Den får såklart vara kvar. Jag absolut älskar. Kimchi Chic, som sagt, jag vill göra ett full face där. Den här är jättefin, väldigt mjuk men väldigt, väldigt varm också. Så det måste man ju tänka på med färgen då, men den är ju fin som fan. Det här är i alla fall Taylor Bronzer i 01, I went to Malibu. Ja, kan vi se här. Jag gillade inte de här från Revolution speciellt mycket, de är inte nödvändigtvis dåliga men jag kände inte att det var min grej. Älskar ju, här snackar vi älskar. Contoursticken ifrån Isadora. Jag använder 30 och 32. Vilka jävla cream contour alltså. De här är magnifika. Highlighterna är så där, men contouren är perfekta. Den här var okej, men jag orkar inte. Den var inte så jättebra. Cream contouren eller cream bronzen ifrån Anastasia, fantastisk. Använder aldrig den här. Kolla, den är sönder igen. Wet n Wild bronzen. Den går alltid sönder, jag orkar inte det. Jag kan inte ta med den någonstans, jag kan inte göra någonting. Använder inte knappt den här bronzing gelen ifrån Sensai. Och den här börjar nog bli gammal nu. Jag gillar egentligen verkligen konceptet på den här. Det är som en jättemjuk gel. Älskar den på huden utan annat smink. Fan också. Den börjar bli gammal alltså. Jag ska fan behålla den. Gillade inte den här ifrån Morphe. Blä. It Can Go, älskar Contour Wanden ifrån Charlotte Tilbury. Jouer, jättefin. UVS Place, jättefin. Och Vive, också jättefina duos. Det här går ju inte jättebra hörni. Om jag får säga så själv. Den här fick jag ifrån Johanna Jonsson när vi spelade in en collab som sen inte blev av. För att materialet blev korrupt. Jättefin. Kaja kommer jag behålla allihopa för de är jag inte färdigtestade med. Det finns också video på min kanal. Fenty Beauty. Jättefina. Men jag använder typ aldrig pudervarianten. Men jag kanske vill ha som referenspunkt någon gång. Behöver jag dock så här många Fenty alltså. Det vet fan. Nej, det är ju fett. Jag har inte så många cream contour dock. Fan, låt oss hårda för fan. Älskar Makeup Meccas cream bronzer. Älskar Elfs bronzer. Den här lilla jäveln har jag använt så jävligt. Ni ser ju på bara några veckor. Jag älskar den. Love. Jag vet inte vad det här är för lock. Jag vet fan. Shit, alltså det här går riktigt dåligt. Jättefina droppar ifrån Drunk Elephant. Älskade den här ifrån Dior. Fan alltså, jag använder den här så lite. Men den är så fin alltså. Shit vad fin. Älskar. Älskar igen. Den här har jag inte använt mycket alltså. Jag gör inte så mycket Isadora content. Det känns typ inte som att ni bryr er. Men den är så jävla fin. Jag har nummer 05. Åh, helt fenomenal. Det här är en av de bästa typ så här cream bronzer varianter. Det här är ju då en foundation, men det blir så jävla fin på huden. Det är 330 bisk i Lancome's foundation. Åh! Oh! Kevin Aucoin contour. Alltså jag använder inte den här från Westman Atelier. Men den är ju bra fin alltså. Fan, jag kan inte släppa den. Kan inte släppa den här Bondi Bay heller. Rare Beauty, jättefin. Den här gelkontoren ifrån KVD Vegan Beauty är som inget annat. Jag har aldrig testat någonting som den här. Jävlar vad lik den var i konsistens med Sensai's Bronzing Gel. Älskar Tantoren. Ilias bronzer var ju inte så jättebra. Den kan få rensa ut. Jag behöll ju en annan ifrån Art Deco så jag rensar ut den också. Den här ifrån Berry M är jävligt fin. Men måste ju rensa ut något. Så jag använder den inte. Jag är ledsen. Oj, jag slängde iväg den. Jättefin från Charlotte Tilbury.
den matta bronsen ifrån Kaja, också jättefin. Jag rensar ut den här bara för att, nej, jag älskar den här så mycket. Men det här är Deluxe Wonder Powder. Jag har också en Wonder Powder Gobi och den använder jag mycket mer. Jag använder inte Deluxen så mycket. Jag föredrar den vanliga. Ja, här är med dig. Det här var inte så bra, hörni. Här ligger också bronzer på hela bordet. Det är liksom bronzer everywhere. Det här gick inte så bra. Här har jag några stycken. Några stycken. Några till, några till och några till. Det var inte så många. Jag hade behövt, oj, ni ser ju inte ett jävla dritt. Jag skulle behövt rensa ut lite fler. Kunde jag inte vara hårdare på någon? På ingen av dessa, alltså. Fan också. Jag tar bort den här från Essence, den är jättefin, men... Nej! Det ska jag inte göra, nu rensar jag bara för utrensandes skull. Vet ni vad, det här är mitt jobb, låt mig bara behålla. Det här är sånt som inte jag kommer använda igen. Ida Weiss, fantastiska, men jag behöver inte tre stycken så lika färger. Samma sak med den här, du vet. Jag behöver inte, I don't need... I make no... excuses. Det här är mitt jobb, låt mig vara. Om man tittar på några säsonger sen på mina kanaler på utrensning, så vet ni, alltså jag brukade hata rouge. Alltså vi snackar, jag brukade hata rouge med burning passion och här sitter jag nu. Men så här mycket rouge, det är för fan helt jävla vansinnigt. Så är det med det, låt oss rensa ut. Den här har ju, är så jävla fin, men det här var ju julkollektionen och jag kommer liksom inte använda den här någon mer, hur fin den än är. Så hej då. Åh jävlar, den här tyckte jag inte så jättemycket om från Revolution. Fast Base Blush, så den får gå. Det finns en del saker som ni inte kan tvinga mig att rensa ut om jag så dör. Och det är till exempel mina små rouge från Milk. De är så jävla bra. Så de får stanna alla färger. Samma sak med alla mina såna här. Alltså de här är jag ju besatt av. Nu ska vi se här, jag såg fler här. Jag tror att jag har 3 eller 4. Där har jag 3. Jag tror att jag har... rensat ut någon tidigare, så att jag har kanske bara 3. Hope är i alla fall min favorit, det är den här som heter Hope. Sen har jag Joy och Encourage, och de här är så jävla bra. Det här är de bästa flytande rougen på marknaden, och det säger jag helt säker på det. Jag är helt säker på det. De får vara kvar allihopa, jag skulle kunna köpa alla. Däremot så är jag inte så jättebig fan av den här krämiga, den använder jag aldrig. Alltså jag trodde att jag skulle använda den mer, men jag har typ inte gjort det. Frågan är om jag inte haft tid, liksom blivit lite överväldigad eller inte. Jag tror inte att jag kommer använda den, så jag rensar ut den. Samma sak med Super Dewy, alltså jag kommer nog inte använda den. Där har vi en till Milk. Alla mina Glossier älskar jag. Jag skulle ta gift på dem allihopa. Men de börjar att bli till åren, hörni. Jag har alla. Och jag skulle köpa alla igen. Det kommer flera säkert. Jag skulle köpa alla igen. Åh. Jag vet inte riktigt hur de är nu. Jag vet inte om de börjar separera och så. Det ser inte ut så. Fan alltså, det här är så svårt. Jag älskar de här. Om jag behåller några då. Puff älskar jag, som jag la ut här precis. Gud vad jag kladdar på hela min arm. Puff älskar jag. Jag behåller dem. Fuck you. Ni får döma mig i kommentarsfältet. Jag behöver inte ha alla Kaja såna här kvar. Den är jättefin. Den heter Cupcake Glaze. Sweet Craving. De är jättefina. Vet ni vad, jag gör bara så här. Jag bara tar 2. Jag behåller bara 2. Jag tar Berry Smoothie och Cupcake Glaze, behåller jag ifrån Kaja, och så rensar jag de andra. De här ifrån Milk är också helt fenomenala. Alltså älskar. Så de får också vara kvar. De här har de gjort så jävla bra.
Så de får vara kvar. Ni kan försöka stoppa mig. Den här är också jättefin ifrån Tarte. Men den här skulle jag nog inte använda lika mycket. Gud, jag har rensat ut allt från Tarte eller? Alltså jag tycker de gör så himla mycket bra grejer, men de gör också så jävla mycket mediokra grejer. Jag gillar den ändå. Den får vara kvar. Fuck you. Ni får döma mig sen. De här från Hurra Beauty köpte jag, de tre som kom till Sverige. De är jättefina. Och det är inte så länge sedan. De här också fina ifrån Hourglass. Jag har två. Och båda är jättefina. Ja, ni ser ju. Det här är ju, vad har hänt? Jag förstår inte. Behöver vi ha alla de matta från Kaja? Nej, det behöver jag faktiskt inte. De är också jättefina, men det här är ju någonting som jag faktiskt inte använder så mycket. Så jag får väl bara öppna dem och bilda mig en uppfattning. Den där är för mörk. Det här är Cherry on Top. Den tar jag bort direkt. Oj, oj. Jag blir kaos, hörni. Fan vad gött. Jag gillar de här lite typ maviga. Och så behåller jag en varm. Jag tror att jag behåller de två. De känns lagom. Så de behåller jag. Och så rensar jag ut de andra tre. Jag köper ju alltid alla färger för att ni ska få en bild av dem. När det är så här färgade produkter. Men jag behöver inte ha alla kvar. De här är också så jävla fina. Barry M's Fresh Face. Jag använder inte de här så mycket pennorna, så den får gå. Samma sak med Clinique. Den här från Iconic London använder jag inte heller speciellt mycket. Inte Ilia heller. Det är inget fel på någon av de här. Jag tycker om dem allihopa jättemycket, men jag använder dem inte. Samma sak där även till Cloud Paint. Samma sak med de här från Makeup Mecca. Jättefina, men jag använder dem liksom inte. Så de får gå. Jag hade en till Tarte blush. Behöver jag ha kvar båda då? Jag har båda här. Ja, det behöver jag. Melba blush ifrån MAC, jättefin. Här har vi väl då Copper Tone in Favvis. Här har vi en till Favvis från MAC. Åh, svårt. Här har vi två från Glowish, eller? De är jättefina, men den här tror inte jag att jag kommer använda. Jag tror inte typ att jag har använt den här ens. Han ser inte ens, han är nog inte ens swatchad den här. Så den kan jag ju verkligen ge bort. Den behåller vi. De här sticken är jättefina ifrån Pixie. Cream blushen ifrån Fenty Beauty är också jättefina. Den här har jag knappt använt heller. Men den är jättefin. Jag har flera såna här. Jag undrar var de är någonstans. De här har ju Benefit gjort om. Och jag väntar på dem hem. Så jag slänger ut den. Samma sak med den här från Primark. Slänger vi ut. Idols nya förpackningar är ju dröm. Och det här var en jättefin färg jag fick ut dem. Där är Havtorn. Älskar ju Isadora. De får vara kvar. Jag har några sådana här ifrån Natasha Denona. Men den här bruna kommer inte jag använda. Alltså den är ju mer som en kontor på mig typ. Nej, jag tar och behåller den ena. Gillar de här jättemycket från Nude Stick. De får också vara kvar. Älskar Anastasia Beverly Hills. Det här är också sjukt att använda i vår. Det här är Jane Airedales lystergivande. Såna här, ser ni vad fina. Oj, oj, oj. De här är verkligen fenomenala, verkligen. Alltså, så fina. Lite dyra tycker jag. Typ 400 spänn för ett krämrås är ganska mycket. Men jävla vad fina de är. Jag som ändå har dem. Samma sak, de här, kanon. Alltså, fantastiskt vackra. Måste använda dem mer, det är Giorgio Armani. Och de har typ som en gelé och puffighet i sig, jättefina. Oj, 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 oj. Hur går det för oss? Den här är från Charlotte Tilbury, använder jag aldrig faktiskt. Jag tror att jag använt den två gånger, den är lite för mörk. Det här är Pillow Talk Intense. Den kör vi bort. Jättefin från Barry M, men jag använder den inte. Orgasm ifrån NARS, så ska väl alla töntar i hela världen ha. Alltså den är ju jättefin. Den ska man väl ha. Bra grej. Caramel är ju en favorit från Makeup Store. Cream blush ifrån Morphe kan vi ta bort. Och det är samma sak med den här ifrån KVD Vegan Beauty, alltså. Jag kommer inte använda den här på det sättet, alltså. Så de får gå. Westman Atelier, den här är så jädras fin. Alltså,
Wow. Gud vilken swatchväst det blev, den får vara kvar. Alla från Art Deco behöver jag kanske inte ha kvar. Jag behåller 18. Så jag behöver inte ha allt. Den här från, åh, de här två hörni. My god. Det ena är en highlighter. Men jag lägger dem i highlighterlådan sen. Alltså den här är så fina. Det här är från Art Deco sommarkollektion. Och jävlar vad fina. Det här är typ det finaste jag har sett. Både förpackningsmässigt och inuti på jättelänge. 100% stannar kvar. Blush and Glow från Natasha Denona. En är kräm, en är puder. De får väl vara kvar då. Och jag har redan rensat ut jättemånga sådana här lyster blush från Kaja. Så jag behåller dem. Pixie Peach alltså. De här är för jävla fina. Jag kommer inte använda den. Jag kommer inte hinna. Samma sak med den här. Hello Kitty, den här är jätte... Den här måste jag ha kvar typ. Jag älskar den här redan. Den är jättefin. Oj, oj. Art Deco hade en vårkollektion. Alltså förlåt, men hur fin är inte den här? Jag känner att jag har rensat ut ganska mycket rouge. Jag har inte så dåligt samvete just nu. Och den här är ju också från Ilia. Alltså, kolla. Jävlar vad fin. Dropparna ifrån Drunk Elephant får vara kvar. Jag har sparat en sån här Make the Make pot. För de är fantastiskt vackra. Det är en highlighter på ena sidan och ett rouge på andra. Det här är typ perfekt för alla er som vill ha någonting snabbt, enkelt och kanske inte använder så mycket foundation och så. Och sen har jag sparat mig en styck liten hourglass. Alltså jag har ändå rensat ut mycket. Alla de här och de här. Och alla de här. Och här kommer massa mer insimmande i bild. Det är ändå mycket blush. Som det är ändå mycket blush som är utrensat. Så det får jag ju faktiskt ge mig själv. Men jag hade kunnat vara ännu duktigare. Men det känns ändå bra. Plenty of blushes. I do like that. Nu måste jag nog gå och tvätta av mig lite. Okej, låt oss. Highlighter är någonting som jag har haft väldigt svårt att släppa förr, men inte lika mycket längre. Och så har jag blivit med allting, typ att används det inte så får det väl gå liksom. Sen ibland måste jag vara lite försiktig så att inte jag rensar ut saker som jag behöver till kommande videor liksom, eftersom jag inte planerar flera månader i förväg liksom. Så låt oss. Det här är en Doll Light Duo. Jag älskar den här, men den börjar bli lite gammal nu. Och jag använder den inte alls speciellt mycket. Den är från Doll Beauty. Och det är synd för den här är liksom... It is gorgeous. Men den får gå. Benefit Cookie. Jag tror att de också... Att jag kommer få den här utskickad i den här nya förpackningen. Men jag behåller den ifall att det inte är så. För att jag älskar den här. Jag har två flytande highlighters ifrån Milk och jag behöver inte den mörka, utan jag rensar ut den mörkare av dem. Den här är jättefin, men som sagt, I don't need the dark. Alltså jag gillade aldrig den här, jag kommer aldrig använda den här flytande från Kaja. Och nu har jag så mycket andra Kaja-alternativ, så whatevs. Det här borde egentligen vara i ansiktspaletter, de kommer inte jag rensa ut någonting direkt i den här serien för att jag har inte köpt några nya egentligen så jag rensade ut sist. Och kände inte att det var där det stökiga var. Och jag kan inte rensa allting just nu heller. Men den här är jättefin, den borde vara vid ansiktspaletter. Precis som bronzers så har ju Ida Vi Beauty. Vi ska se om vi kan bygga ett litet hål här i mitten. Så har ju Ida Vi Beauty släppt 3 stycken highlighters då. Och det finns ju som sagt en hel video på det. Men jag behöver inte ha alla 3. Och jag tror att jag ska ha kvar, den här mörkaste är typ ingen idé, den är jättefin. Formulan på den här är magnifik, men den är liksom för mörk för mig. Till och med när jag är busad. Så den mörka plockar jag bort direkt. Jag skulle kanske kunna rensa ut en av de här också, men de här är så fina. Och jag tror att jag kommer använda de här jättemycket. Så jag behåller de 2 stycken ljusare där, istället för bara behålla en bronzer som jag gjorde. För de här är väldigt stor skillnad på. En flytande från Teknik, den tar vi bort. Jag har
Spotlight highlighter från Charlotte Tilbury och deras, jag vet inte varför glowgasen men ligger här, den ska in i rorslådan, men det har ju varit så jävla kaos i skåpet i alla fall. Jättefina, absolut stanna kvar. Infinity highlighter från LH Cosmetics är här, men de har bytt förpackningen och gjort den mindre. Och här är då den nya, älskar den här, jättefin. Men jag behöver inte ha den större då, eftersom de har släppt en ny. Jag använder aldrig Light Skepidi från MAC, så den får faktiskt gå. Den här tyckte jag inte alls om, ifrån Morphe, som jag testade nyligen i en video, så den får gå. Den här är också jättefin ifrån MAC, men alltså jag använder aldrig den här. Det är samma sak med den här julkollektionen. Det här är det tråkiga med att göra det som jag gör. När kollektionerna inte längre blir, alltså går att köpa, då är det inte så stor chans att jag kommer att behålla dem liksom. Samma sak här med Rem Beauty. Jag behöll den här för att jag tyckte att den här var helt ok och fin. Men jag tror inte jag kommer testa Rem Beauty igen, för att det var så jävla dåligt alltihop. Så att jag rensar nog den också, ska ni se. Kaja highlighten är en av mina favoriter. Jag har den i färgen Sydney, den ska vara kvar. Alltså jag använder aldrig den här heller. Snowflake Loose Highlighter, den är alldeles för ljus. Liquid Illuminator från Makeup Mecca, jättefin. Älskar glossticket ifrån Kaja, den får vara kvar. Här är mer MAC liksom. Vad är det här? Soft and Gentle liksom. Den har inte jag använt på 25 år. Så we can go. Den här är ju för jävla fin. Men jag använder inte den heller. Jag köpte ju en färg som var nästan identisk med den jag hade. Ifrån Rare Beauty. Jag hade Mesmerize, sen köpte jag Enchant. Men det är lite skillnad på dem, så jag behåller dem väl för att jag älskar den här, men jag hade inte behövt båda två. Jag ville ha en som är mer typ guldig eller champagne, men jag får väl köpa det i framtiden. Vi ska se här, den här från Idun är jättefin, använder jättemycket nu. Samma sak här, jag hårdar väl de här sticken från Westman Atelier lite till. De är så jävla dyra och de är så jävla fina. Den här var ifrån Beauty Acts julkollektion och den görs inte längre, så den får tyvärr gå. Älskar liquid highlighten ifrån Klee, alltså wow, den här är så jävla fin. Oj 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 vad fin den är. Champagne Glow ifrån Tarte kan få vara kvar lite till, han har inte funnits i mitt liv så länge. Nu ska vi se här. Så länge Beauty Acts sommarkollektion går att köpa, så kommer jag ha kvar den här. Den här är jättefin. Jag älskade sommarkollektionen i år. Jag tycker att de har gjort ett fantastiskt jobb med den. Så den borde ni kika in på. Det finns en video på min YouTube-kanal med. Här har vi en till Westman Atelier. Jag behöver inte ha kvar båda, eller? Men jag vill inte slänga dem. Och jag vet inte om det är någon i min närhet som skulle uppskatta dem. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Jag får nog vänta lite med den. Den här testade jag i min senaste Charlotte Tilbury-video. Pillow Talk, den nya highlighten. My god vad den här är fin. Och förpackningen, alltså snälla, det här är det finaste jag sett i hela mitt liv. Charlotte Tilbury är verkligen ett sånt där märke. De kan typ inte göra någonting fel. Alltså det är klart att de kan det, men de gör inte det. Love it. Älskar nya shaping lighten från LH Cosmetics också. Det har blivit en dunderfavorit. Man tror att den här ska vara jätteljus för att den ser så ljus ut. Men den har typ en transparent bas, ser ni? Själva basen typ försvinner och det är bara, nej ni ser inte ett jävla dritt. Det är liksom bara skimret som är lite ljus. Ah, jag vet inte, det är något otroligt speciellt med den här som jag typ aldrig har sett någon gång innan. Jättefin, under foundation, i foundation, över foundation, på kroppen, alltså wow. Om jag hade frilansat idag, då hade jag använt den här varje sminkning på alla hudtoner. Den är så jävla fin. Orkar inte mer Wet n Wild alltså. Den här har utgått ifrån Essence. Den här kommer jag hålla i tills jag dör. Det är Peach Moonshadow ifrån Makeup Store. Super Glowing ifrån Natasha Denona har jag typ aldrig använt mycket, för den är lite för mörk för mig. Så no. Den här alltså är så jävla fin. Jag älskar att jag köpte den. Nej, jag behöll den här från en adventskalender. Just att den är, ser ni vilken typ av, jag vet inte om ni ser det här ljuset, men den har den här transparenta basen som jag pratar om. Och jag älskar att jag fick den i mini så att jag slipper ha den stora. En av mina favorit makeup mecca. Starlit Powder från Makeup Store, eller Makeup Forever, är fantastisk. Älskar de här sticken. Precis som jag visade under blushen. Det här är då, jag har ett till men det åkte ner på golvet nu så jag orkar inte böja mig ner. Jag vet redan att jag vill ha dem kvar.
Det är en fantastisk fin krämhighlighter från Jean Airedale. Kommer aldrig göra mig av i hela mitt liv tills dagen jag dör. Jag kan inte förstå att de har discontinuat den här. Jag kan inte förstå att den aldrig kommer tillbaka någon gång. Vad håller de på med? Universums finaste highlighter, punkt. Jag skulle slåss för det. Ni har ingenting att diskutera. Det här är liksom the best of the best. Älskar Double Gleam. Den här börjar bli bra gammal ifrån MAC alltså. Det är ingen rant mot MAC här, utan det är bara ett mycket av det här jag köpt för ganska länge sedan. Men Double Gleam är min favorit, så jag kan väl behålla den då eftersom jag rensade ut typ alla andra. Samma sak här, det här är jag rensade ut alla andra också. Det här är Ofras med deras fyra bästsäljare här då. Pillow, eller vad heter de då? Det står ju inte då, men det är i alla fall Glazed Donut, Rodeo Drive, Blissful. Ja, spelar ingen roll, skitfint. Dior får vara kvar. Den här får åka, Diamond Dust från Physicians Formula. Milani använder jag aldrig. Jag använder aldrig den här från Beauty Bay heller, trots att den är skitbillig och skitfin, men jag använder den liksom inte. Dior, you are so fancy my friend. Den här är jättefin, har använt alldeles för lite. Precis som bronsen i samma kollektion. Jag har liksom inte hunnit använda den ordentligt. Älskar, här har jag min Pat McGrath som jag köpte i England. Will absolutely keep forever. Och jag har lite mer Pat McGrath här. Det är ifrån Bridgerton. Och de kommer jag också ha kvar som collectors items forever. Fin, rensar ut. Fin, fin. Den andra trion med ifrån Ofra. Jag vet inte vad jag ska säga, älskar, älskar. Den här var faktiskt jättefin, lite mjukare än vad jag är van vid. Men den är jättefin. Så den får vara kvar, älskar. Ändå ganska bra utrensat, alltså. Jag hoppas att ni ser, jag har fel håll. Jag tänker alltid åt det här hållet, men kameran står ju framför mig. Ändå ganska mycket utrensat. Och ärligt talat, jag skulle kunna rensa ut lite till, men det är väl kul att ha lite options ändå. De här kommer gott och väl få plats i min lilla låda, så det känns väldigt bra. Så de här allihopa får åka i The Pappers Corey. Att ni tyckte om det här avsnittet av Rensa smink med mig. Alltså det var ju så roliga att göra, och jag vet att ni verkligen uppskattar dem. Men glöm inte bort att kika in HelloFresh hörni. HelloFresh ger alltså en rabattkod, Margareta965, 30% på era två första boxar och 20% på box 3 och 4. Det är superenkelt. Det är så himla mycket goda rätter. Och jag står bakom HelloFresh 1 miljard %, för det är verkligen så himla bra. Så gör det lite enklare i vardagen för er. Ni kommer inte att ångra er. Tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video. Tack HelloFresh. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå.